Välkomna till ett nytt avsnitt. Nu är det som så att det börjar närma sig vår. Solen skiner ute och det är fullt tryck inne på verkstaden här på PPF. Och nu så ska vi faktiskt få hit en bil idag som har varit här förut. Och det är ett välkänt ansikte när det kommer till Drag and Drive Street Week. Det är Micke Westberg som kommer hit och jag ska hjälpa han att få ihop hans Camaro inför årets Street Week. Han är väl den som vi ska försöka klå. När jag säger vi så menar jag och Kribbe då. Eller det är egentligen Westberg som alla vill slå på fingrarna. För han har ju spänt fjädern ganska så jävla rejält det här året. Så han har ju en helt ny billet LS-motor och ja, du kan inte bygga en fränare LS nästan. Det är det bästa av det bästa. Så att den motorn har han satt i Camaron nu då. Och ja, vi ska bygga om lite tryckrör, avgasrör tror jag. Och om det var några små saker till här för mig. Men ja, så han är på väg hit. Så det gäller att hjälpa konkurrenterna så att det blir lite spänning i Street Week vecka 28. Så ja, nej, det blir kul där. Och för er som inte vet sen tidigare vem Micke Westberg är, så det är alltså en kille som har vunnit Street Week. Jag tror att han har vunnit 4 år. Men jag är lite osäker. Jag tror att han har vunnit 1 år i Street Outlaw, näst högsta klassen. Och så har han vunnit 3 år i Max Outlaw, den värsta klassen. 2 år med sin Pickis S10 som han hade. Som var grå först och sen vart den blå. Och sista året var 2024. Då körde han ju med den här Camaron som kommer hit då. Ja, sen har han ju även varit i USA och kört. Så han har kommit 2 i Drag Week. Precis bara har jag för mig någon hundradel bakom om det var Tom Bailey eller vem det nu var han förlorade mot då. Men han har även vunnit Sick Week. Så att ja, det är en kille som vet vad Drag and Drive går ut på och vad som krävs för att vara absolut bäst. Eller bland de bästa i världen då. Så ja, det blir nog ett spännande avsnitt. Jag tänkte att ni skulle få hänga med då och se vad vi ska göra för ombyggnationer på den. Kör lite genomgång, hela konceptet på bilen, vad som är nytt och ja, lite sådär då. Så han dyker nog upp här inom en halvtimme kanske, så han är på väg, så att han är nog här precis när som helst. Nu kommer han. Westberg. Jävlar. Åker man fint. Nu ser man hur de fattiga åker. Ja, lånade grejer. Vad hände med ditt släp då? Dåliga bromsar. Eller obefintliga bromsar. Vart det lite panikmäck? Typ, ja. Eller gick inte alls. Nej. Jag fick låna ihop grejer. Mm. Nu ska vi trixa lite. Ja. Tror du vi vinner då? Det hoppas jag. Annars hade jag inte kört. Nej. Ja, vad fan är det vi ska göra riktigt? Tryckrör, wastegate, soundpipe, det vanliga. Ja. Grenrör. Nej. Du, jag fick upp minne igår. Jag tror det är fan idag. För typ 3 år sedan, då var det här med pickisen, eller 4 år sedan. Alltså det var ju grenrör varje år. Ja. Det är nytt varje gång. Ja, men vi lastar ur då. Jag har en present till dig. Jaha, Eller 2. motor. Ja. Det här gillar man. Ja, du säger inte det förrän du testat det. Oh. Japansk 9%. Ja. Dra Vad bara. annat. De här lär jag prova på Valborg. Ja. Alkoläsk från Japan. Fy fan vad premium. Började liksom suga lite i rejtarmen nu då. Ja, men ändå inte. Ändå inte. Det var jobbigt allt. Du minns hur jävla jobbigt det är att hålla på med det här. Ja, jo. Det kostar alla pengar man har och lite till och all tid man har. Jävlar vad dammig den är.
Vi åker hem igen då, Tjorven, så ringer du när det är klart. Ja. Fixa det här. Det är nog bara en timme kvar eller någonting. Ja, typ. Ja. Det är fint ut det här. Eller typ. Typ. Lite jobb kvar. Det är småfix. Du väntar några månader på den här motorn. Typ jättemånga månader. Typ något år. Jag tror faktiskt 1,5 år tror jag, från första betalning. Inte bara hans fel, men Ja, nej, men. Men containern tog typ 3 månader på den. Jaha, ja. Berätta lite vad som är nytt från 2024 då. 2024. Eller 23 rättare sagt till och med. Ja, Det var sista 23. gången jag körde. Nej, 24 vann det ju. Nej, 23 för fan. 23. Just det, 23. 24 Ja. vann ju Jerke. Ja, 23. Hudik, september när jag körde sönder växellådan. Det var sista. Och turbo. Ja, just det. Det var sista tävlingen. Ja, Så det börjar här längst fram. Det är en ny motor. Helt ny motor. ja. Det finns inte... Ja, sålde iväg den gamla. Och det är ju han Stefan Rossi, Ace, som har byggt den här nu också. Det var ju Precis. samma som byggde den förra. Ja, han byggde den inte från början. Han fixade till den sista. Nej, så var det ju kanske. Det var dyrt nog ändå. Men, Ja, men här har han byggt från scratch med grejerna som han har valt. Han har bra med kunder som har kört snabbt. Men det är lite det här vanliga. Ingen i USA tror att det här funkar med torrt block och blöta toppar. nej. Det vet vi ju att det funkar. Ja, Vi har ju... men där borta då går det inte. Då. Nej. Men största skillnaden på det här är väl egentligen billetblock. Det är ju egentligen blocket som var begränsningen mestadels, ska jag säga. Torr topplåspackning. Ingen vatten i topplåspackningen längre. Så det är Det är det dry det deck. viktigaste för mig. Ja, Då kan jag skjuta hur mycket jag vill. Det kommer ändå inte krascha för att det var vatten på banan. nej. Billetblock. Sen är det väl lite värre toppar också än vad det var förut. Toppar, Annat VIP-system. annat VIP-system. Mentorn istället för Crower. Till skillnad från typ Kribbe, så det här är ju totalt race. Det är ju helmekaniskt, lite andra fjädrar och ja. Ja, det var det skönt med hydral, men när man ska ha max effort då är det lite oklart hur mycket man tappar. Nej, precis. Jag körde den förra med solida så det går ju bra. Ja. Och sen är det, nu är inte de här, men jag uppgraderade turbo från Precision. Från Next Gen 8685. De ska ju räcka till typ 3000. Ja, mer. Mer än nu kanske. Den ger 12% mer än de gamla. Ja. Procent effekt, eller luft i alla fall. Vi flyttar wastegaten från insuget som inte alls funkar på en LS till avgasröret. Nu borde jag kunna dra ner effekten också. Precis. Och inte köra 3,7 bar som minimum effekt. Nej, precis. Ja, precis. Förut satt ju wastegaten på tryckrören. Ja. Och nu blir det gamla hederlägga på grenröret då. Det är fortfarande el-wastegate från Turbosmart, men jag flyttar dem då. Sen har vi en ny utväxling i M&M-lådan. Får se vad den gör, om det är bättre eller sämre. Precis. Borde ge lite, några nummer bättre i alla fall. Mm. Det var jävligt hopp mellan 1 och 2 den gamla. Ingen anpassning för 200. Den är byggd för körning i USA. Ja. Precis. Så utväxlingen är för... Ja, det är för att köra 400 meter. Ja. Kör en 5, det är utväxlingen är satt för. Mm. Så man kör ju typ inte på 3an egentligen, kan man Nej. säga. Det är bara 1 och 2 man kör med på Street Week. Kanske slå in 3an med mål på 10 på lugnt. Och att det vart Tierp som bana, det kanske var en liten dealbreaker också. Ja, alltså jag sa ju att om det är för många dåliga banor då orkar jag inte lägga energin på att få till det. För Nej. jag vet att jag alltid sent ute. I år andra anledningar än andra. Ja. Så att det blir inte så mycket test som jag vill. Nej. Och det krävs rätt mycket test för att få till de här skitdåliga banorna. Jo. Och jag är inget kul tycker jag inte. Man får träffa vad man vill om tävlingar, men inget kul att köra på dem där. Och köra sakta. Nej, det vill köra fort. Jag är förstörd. Så är Men det. att köra Streetweeks första 3, det är målet. Mm. Det är ett stor morot. Ja. Ja, nu finns det någon som har möjlighet att göra det. Eller det har väl funnits Jag förut. tror men- att, jag skulle säga att i år finns det säkert eventuellt ett par stycken. Ja. Men förut är det väl bara typ jag som haft möjlighet. Men när jag körde 409 och folk hetsade till en 3, de som vet att det är en bit emellan alltså. Ja, folk tycker liksom att en 10-del det är väl inga så mycket. Men när det börjar komma ner i
Då är det inte så jävla enkelt. 409 var ju ingen, vi hade ju inte räknat med det. Det var ju bara gubben i lådan. Ja. Wow. Den var precis på gränsen att den gick, så det hade inte gått att lägga på den. Nej. För övrigt var det den snabbaste tiden på Malmö hela det året. Ja. Så Ja, det är bra. en dörrbil. Mm. Nej, men vi måste nog fan börja bygga på det här nu om vi ska hinna få klart allting. Jaha. Vad vill du börja med då? Absolut det första vi ska börja med att titta på packningen. Att det är grenrören. Ja. Yes. Vad fan jag ska göra där. Mina Brodix-toppar hade en originalport skulle jag säga. Ganska Ja. liten faktiskt. Ja. Eller väldigt liten säger folk. De här är en egen jävla port som är lite höjd i toppen. Alltså vanliga... Men det ligger inte alls. Sitter ju på här. Vanliga packningar passar inte. De går ner in i porten. Ja, precis. Exakt. Bredden är typ exakt. Man är 2 mm in i porten. Och så pratade jag med Ace Racing Engines. Och han pratade med andra kunder. De körde med de här packningarna. Ja. Så de kör ju tydligen så här. Ja, men då eldar det bort bara. Ja, jag vet inte. Det är amerikanare vet du. Jag säger inget mer. Då är det. Men vi köttar på och så försöker vi filma lite vart efter vi kommer eller framåt med det här. Ja. Vi börjar med att plana av grenrörerna lite grann. De har väl gått lite varmt och lite kallt några gånger, så de var typ... de hade slagit sig lite åt alla möjliga jävla håll och kanter. Det här är ju vanliga skurna flänsar, så ja, bultdelningen på LS är ju inte direkt inte så jävla bra om man säger som så. Så men nu planar jag av det i bandslipen så att det vart rakt och fint igen. Så kanske det... Just det. Ja, så kanske det är rakt just nu i alla fall medan vi bygger. Vad har hänt med den här? Så det, turbon rasade ju, ena turbon rasade totalt. Ingenting kvar av någon hjul eller någonting. Nej, När jag körde på Hudik sist. precis. Och det tog med sig avgashus och fläns och allting. Ja, så avgashuset var ju inte runt längre, flänsen. Så flänsen är oval nu till och med på downpipen. Så den där lär vi byta. Också. Det ligger väl några delar vid åkern där på Hudik. Från avgashjulet. Ja. Undrar vad det var för varvtal på turbon då? Jag vet inte, men nu vet vi med de nya snart. Ja, precis. Hur mycket laddare då? Var det 4-5 bar? 4? 65 PC, 4 kommer någonting. Nej, Nej, jag tror att med nya motorn ska man inte behöva ladda så mycket för samma effekt. Nej. Borde kunna köra lika fort på 3 bar istället för 4. Precis. Så där, då har vi fått dit båda grenrörerna, turbos, downpipesen. Vi hade, eller Micke hade en önskan om att vi skulle kunna få ner det här hit och komma ut med det där. Men de här grenrörerna så byggde vi på det här sättet att det går fan inte. Alltså man får köra sån extrem ryss om man ska kunna komma ner här och runt. Och det vill vi inte göra. Det blir både tyngre och krångligare och ja, nej. Tyvärr. Så grejen är det på en promodbil till exempel då, när du bara åker lite grann. Det här ska ju liksom gå på gatan. Då kan man inte hålla på att tilta i kull turbon skitmycket, typ som vi hade på Chevellen förut. Men då vrider man ju turbon skitmycket. Då är det enklare att komma ner dit då. Men det är inte ett alternativ om du vill åka gata. Jag tror inte att Precision är så jätteglada på oss om vi liksom tiltar kulden för mycket och sen går en turbo sönder liksom. För de har hjälpt oss och Westberg i alla år, så att
man ska vara snäll mot prylarna. Så fick vinkla om flänsen lite på det här grenröret. Jag vet inte, det var säkert något fyllo som byggde det där från första början för att få turbosarna ungefär i samma höjd. Som sagt, den där har jag punktat på en ny fläns på nu. Och nu så ska vi börja med det här då. Så det blir väl att notcha in wastegate-röret här då. Som sagt, wastegaten förut satt på tryckröret. Men nu blir det på hot side då. Så då är det de här straight gate turbosmart grejerna. Så de kommer att hamna någonting sådär kanske. Tjoff. Och så ska vi ut med det här någonstans bredvid avgasrörelsen då. Tror jag. Så ja, det är bara att börja notcha in dem där och kapa hål i grenrörarna. Nu Bergman Kribbe ringde. Han erbjuder dig 100 000 om du inte hjälper Micke. Är det han? Ja, då vet du, vänta, jag ska inte bli förvånad. Jag ska inte bli förvånad. Nej. Ja, då tar vi lite paus i bilbyggande och åker lite raggarbil istället. Så jag hoppas att ni hade en trevlig Valborg också. Jag vet att vi kommer att ha det i alla fall. Så nu går raggen mot Sala. Med vår bästa chaufför, Eddie. Designated driver. Woo! Jag lovar, du ska få åka. Jag hoppas det någon gång. Det har tagit typ 3 år nu, men jag kör. Schysst skogsbrand i bakgrunden. Ja. Lövblås, han går på soppa. Ja, det är min rikt också. Det här är nördagröt. En annan har stigat Tornado. Ja, då var Valborg över. Fan, man är så jävla smart. Häver in sig en massa gift när man vet att man har saker att göra. Är man en rockstjärna så är man rockstjärna. Men nu har vi i alla fall tagit oss hit och börjat på igen. Så nu har jag punktat upp wastegate-röret. Så där kommer det att bli. Försökt att få det så att det följer ungefär samma vinkel och linje ut då. Det var lite mera plats på den sidan, var därför jag började där. Eftersom avgashuset hamnar ju på utsidan där, eller böjen om man säger så. Så här har vi lite mera plats att jongla på. Så ja, nu är det bara copy-paste då från den där sidan till den där. Yes, nu har jag slipat in wastegate uttag eller vad man kallar det på den andra sidan också. Så det kommer att bli ungefär sådär. Blir det. Och där har jag berättat förut när vi byggde Kribbes att du vill ju alltid ha wastegaten i en böj i ytterkant så att säga för att få bäst möjliga flöde då. Så det här blir kanon det. Så jag ska bara rita på lite mer här då, så kapar jag det med vinkelslip då. Vi har en plasma också som jag brukar ibland köra, men grejen är att det skvätter så jävla mycket så det blir lite fullt på insidan, så jag tycker det är bättre att köra vinkelharder då och kapa upp det. Då får man finslipa det lite med vinkelslip eller slipstift sen då.
jävligt noga att det blir bra det här nu, va? 49 och 45,5. Det måste vara symmetriskt, eller hur? Ja. Det ska vara symmetriskt fast det inte är mirror turbos. Nej, precis. Det är lite svårt att få till det då. Men nu sitter de där i alla fall. Det går väl kanske att justera till lite grann. Ja. Så där blir det. Lite tryckrör kvar då. Typ. Och lite helsvetsning. Vill du prova att svetsa? Alltså jag kan göra det, men det blir inte lika snyggt som när du gör det. Därför jag kommer hit. Nu har vi punktat ihop alla wastegate-rör och allting, så nu skruvar vi bort allting och så är det dags att helsvetsa allting då med rotgas. Och putsa till det här röret lite först bara, men sen när vi är klara med det så är det bara tryckröret kvar då, upp dit. Och ja. Ja, vi har svetsat ihop det första rören nu då. Och fan, man är lite ringrostig, men man håller bara på med massa annat nu för tiden, eller hur? Man måste ju få svetsa och arbeta lite på riktigt ibland också. Så nej, det gick fint. Man ska kunna köra det i rundmåtningsbordet säkerligen, men det blir så jävla varmt bara. Och vi ska se om vi får med där, ja. Så genombränningen var till bra också. Ja. Det blir liksom lite mer premium när man kör med rotgas. Det kan man ju lugnt säga. Så ja, nej, det är bara att fortsätta steka ihop det. Det tar en jävla stund när man bara kör korta bitar bara för att det inte ska bli supervarmt. Men det blir bra också. Lite tuffa färger, eller hur? Ja, då är grenrörerna helt klara och wastegate-rörerna inåtade, helsvetsade. Och här ser ni även att jag har gjort en förstärkning i hörnet. Och det har att göra med att när du har wastegaten på och sen hela pipan och allting, så det blir liksom ganska mycket vikt som vill trycka ner där. Så det här är för att förhindra att det blir någon sprickbildning i böjen här då. Så att man liksom boxar in det, så det blir extra förstärkt. För jag är inte sugen på spetsan och spruckna grenrör på streetwixen. Så det där går fan inte av i alla fall. Det är inget titan, så det är lugnt. Nej, precis, det är inte titan. Nej. Idag har vi lite fin besök här också. Mitt under Westbergs ombyggnation. Det är faktiskt Roger. Buggrogga. Hej Roger! Hej hej. How is it going? Nu ska vi ta ur stiften. Aha. Så frågar han hur det går. Det går bra. Man ska inte ha 425 i slag på en LS. Nej. Nej.
1600. Hur mycket kan ni ladda nu då? 1,6 spår. 16,20. Den går 15,20 förut. Ja. 100 hästar till. Och så som bakaxeln. Ja. Men nu är det helt än så länge. Den låter ingenting. Nya intercoolern, funkar den bra? Ja. Vad hade du för temp nu då? 28 är max. 28 grader. Ja. Ja, det är bra. Jo. Och du ska åka till England? Ska försöka. Det får vi se vad det här. Om det är helt när vi åker härifrån, då blir det England. Ja. Det är spännande. Mycket papper, men... Ja. Så det här är sista pappret som vi behöver ha för att åka till England. Nej, det är fakturan. Ja, det får vi ha mycket papper. Men det är ju nytt slag, nya kolvar, nya stakar, Ja. intercooler. Inte cooler. Bakaxel, grövre axlar i växellådan. Målarfärg. Målarfärg, ny färg. Lite nya golv. Ja. Härligt. Lättat. Så jag slipper. Ja. Titanplåt, ja. Ja. Nej då. Det är bra det här. Ja, det tror jag. Är du taggad på England då? Trucka lite. 18 meter på fästa vägen. Eller vadå? Vem är inte sugen på det? Ja. Ja, det blir spännande det där, ska jag säga. Men hade ni planer på att åka flera gånger i England eller? 3 tävlingar. 3 tävlingar. Och Vecka 20, 21 och 23. Ja. Så 2 veckor nu blir vi nere första svängen, så flyger vi hem, jobbar en vecka, flyger tillbaka. Så kör vi Street Weekend som final. Någon måste visa vart skåpet ska stå. Det är mycket race. De är kaxig på kamera eller vad? Ja. Vi passar på någonstans. Det blir kul. När vi kommer hem från England då får vi väl byta stakar då. Ja. Ja, då har du kört 150 rundor ungefär. Typ. Måste ju använda skit. Nu har ni kollat stift. Ja. Är det här nu? Ja. Ser fint ut. Ja. Lite obalans. Ja. Nu ska vi köra allt som går. Sen är det bra. Fullt på hatten. Sen måste vi bygga om tydligen. Ja. Jaha. Han får 100%. Sen får han ingen mer. Det spelar ingen roll om du skriver 200%. Nej. För små wastegates. För små wastegates. För lite fjädertryck. Det ska ju vara fullt. Det ska ju för fan, ingenting ska gå igenom wastegaten. Ja, men det är ju så tråkigt att punkta igen dem. Du är sen 700. Såg han nöjd ut? Ja, det vet jag inte. Vad bromsade ni förut? Jag för mig det var 16 någonting, men jag vet inte. Det får han säga, han som vet. Det är bara ladda en 75. En 75? Ja. Nej, och jag tänkte vad gärna. Förra året laddade den ner. Yes, nu tryckköret nästan klart på ena sidan i alla fall. Men fick kapa om det där nere och vinkla om någon böj lite grann och ja, sätta en rak bit emellan, förlänga lite grann. Eftersom ingenting riktigt var på samma ställe som förut så spelade var jättemycket högre upp och ja, det var lite annan vinkel på allting. Men nu är det klart. Det är trångt som fan när man svänger där, så vi gjorde den där sidan som är trängst först så vi ser att det går fritt för tryckröret. Här är det bättre plats. Så vi ser där. Då behöver man nog kapa av och sätta på en längre böj då, så att man kommer lite närmare. Sen ska vi på med
de här. Racesport Turbo Smart. Eller 50 millis eller någonting. Lätta. Lightweight, ja. Så de här får vi se. Här rakt upp kanske. Ja, vi får se lite. Ja, då är det klart då. Det är klart för den här gången. Ja, nya wastegates på plats. Dumpventiler. Byggt om lite tryckrör och grämrör och ja, version 2.0 då. Med Camaron kan man ju säga. Camaron, ja. Version 7.0 från början annat. Exakt. Jag har hållit på några dagar nu. Med lite valborg emellan som paus. Men ja, nej, det var väl ungefär så vi hade tänkt. Det var ju planen att vi skulle vara klara på lördag eftermiddag någonting från början. Så. Ja, det var klar. Jag var inte klar med det skulle jag göra egentligen. Ja, nej, det var bara att lasta på och åka hem. Du har väl lite att göra nu innan det är redo för race? Jag har en lång lista kvar. Mm. Vad hade du för planer då? Du ville köra Kjula egentligen? Jag ville köra Kjula, men det är kört. Men Mantorp efter det gjorde jag sikta på med lite fan. Sen är det Tierp och den kan jag inte missa. Nej, precis. Tierp är jävligt bra info för kommande Street Week med tanke på att det kommer vara rätt så bra jävla banor. Ja, men till Tierp dit ska ni fan komma för då kommer vi förmodligen komma dit med Kribbes Camaro också och testa den. Och Torséns nya TD-bil är planen att vi ska släppa dit också. Och så din då. Och ja, det är säkert några andra Street Weeker som ska dit också. Tack för den här gången. Kom ihåg att gilla och kommentera och prenumerera och in och handla lite merch nu också. Vi har fyllt på lagret med hoodies, t-shirts och allting i alla de här storlekarna som går åt. Så in och handla lite nu. Så syns vi på Tierp sen.